Vad kan vi göra åt reglerna för överklagande? Alla pratar om korta processer och liknande. Vad säger du, Robert? Jag tror att det är lätt att gå fel när vi talar om att inskränka överklaganderätten, för att det är en grundläggande. En del av hela byggprocessen är ju reglerna. Och man ser ju också att en väldigt viktig del i detta som SKL tog upp, det är att samordna och verka för att göra branschen attraktiv. För vi behöver resurser i kommunerna, i landstingen och inte minst hos fastighetsägarna och hos oss entreprenörer och konsulter. Den väg vi har nu, den har ju inte fungerat. Det är ju ganska uppenbart. Behöver vi 700 000 nya bostäder, och är det någonting som inte har funkat. Och sen tycker jag det är viktigt att säga att vi pratar om en väldigt liten del av den totala bostadsmarknaden, nämligen nyproduktionen. Lösningen finns inte bara där. Ska vi lösa bostadskrisen så måste vi titta på hela bostadsmarknaden. Vi måste adressera hyresreglering, flyttskatt, ränteavdragsbegränsningar, fastighetsskatt. Det krävs ett helhetsgrepp. Du pratade om rekrytering som ett problem. Kan du utveckla det? Ja, utveckla det. Och man ser då att regeringen har ett mål på 250 000 bostäder, men Boverket har kommit med 710 000 bostäder. Och det har ju blivit en verklighet att alla tror att det är 710 000 bostäder. Då krävs det 40 000 fler i branschen. Och då kräver vi att kommunerna tillsätter resurser för att utbilda. Och att vi hittar snabba sätt att komma in i branschen och ta hand om produktionen. Vad säger du om det? Helt rätt. Vi måste bli bättre på att ta hand om folk som inte är i arbete idag. Både i Sverige och de som flyttar hit. Och vi måste snabba på utbildningen. Vi måste helt enkelt utnyttja vår totala resurskapacitet bättre. Tror du det här kommer att ske? Hitta det här nya systemet? Det kommer att ta tid, men jag tror vi är på rätt väg. Och den här typen av seminarium hjälper ju till med det. Man får olika aspekter från kommun och landsting, från den privata byggsidan, från fastighetsbranschen, från juristsidan. En jättebra kombination. Och det är som, precis som Ola säger, vi fick ett par tre guldkorn med oss idag. Kan man lägga in dem i det här pusslet så kommer det gå fortare och vi kommer att bygga mer.